Goddag och välkomna till den här pressträffen. Idag har ju finansministern presenterat SD och regeringens budget. Och utifrån vår första granskning så kan jag konstatera att det här inte är en budget som på allvar löser våra samhällsproblem. För det första, den här budgeten gör Sverige fattigare. Lågkonjunkturen är här, inflationen fortsätter att gröpa ur vanliga hushålls vi ser nu tecken på avmattning på arbetsmarknaden. Regeringen och Sverigedemokraterna har valt att möta det här svåra ekonomiska läget med passivitet. Finansministern har satt sig på läktaren för att helt enkelt vänta ut krisen. Vi ser hur SD-regeringen har inflationsskyddat höginkomsttagare medan vanliga hushåll går på knäna. Och trots en omfattande kostnadskris i välfärden med uppsägningar av både lärare och hot om nedläggning av hela sjukhus, så fortsätter regeringen att underfinansiera välfärden. För det andra, För Gängvåldet eskalerar. Våldet på våra gator har trappats upp. och Förra veckan sköts en mamma till döds. Barn mördar. De mördas. Sverige har blivit ett farligare land att leva i. Det hänsynslösa våldet måste bekämpas med samhällets fulla kraft. Och därför är det bra att regeringen fullföljer utbyggnaden av polisen, tillför nya pengar till kriminalvården. Men det räcker inte. Och när vi har granskat regeringens budget i mer detalj så blir det tydligt att man samtidigt skär ner på riktade insatser till kommunen för att bryta nyrekryteringen till de kriminella gängen. Man tillför resurser i ena ändan och skär ner i den andra. Och det duger inte. Sverige blir fattigare. Sverige blir farligare. Innan vi går in på mer detaljerade förslagen i budgeten vill jag stanna till lite kring hur det har varit att granska regeringens budgetutspel. Och jag ska vara ärlig att det har varit, inte varit så enkelt. Gång på gång har regeringen presenterat förslag på en pressträff eller i en artikel på ett sätt som inte riktigt stämmer överens med verkligheten. Och Detaljerna i förslagen har många gånger inte offentliggörts förrän flera timmar senare. Vi känner igen det där beteendet från valrörelsen. Då lovade tidig partierna vitt och brett. Man lovade att elstödet skulle börja gälla från 1 november. Man lovade 10 kronor i sänkt eh, bränslepriser vid pump. Och nu har det gått ett år sedan valet. Bensin och dieselpriserna Istället högre än för ett år sedan. Man sa lovade något före valet, och sen agerar man på ett helt annat sätt efter valet. Så under de här budgetutspelen så har Sverigedemokraterna och regeringspartierna Istället ägnat sig åt siffertrixande. Men tabellerna ljuger inte, och idag kan vi äntligen granska hela sanningen bakom regeringens budgetutspel. Jag vill ge några exempel för att belysa detta. Regeringen sa att man storsatsar på polisen på 3,7 miljarder kronor. Det visade sig vara noll nya kronor. regeringens hemsida står det klart och tydligt genom tidigare beslut ökas anslaget med drygt 3,7 miljarder kronor mellan 2023 och 2024. Med andra ord inga nya pengar. De utlämnar också det faktum att en väsentlig del av det här tillskottet naturligtvis beslutades om och under en socialdemokratisk regering. Och det har jag större förståelse för. Det kanske var förväntat. Regeringens nya satsningar på, insats, insatsen, eh, på insatser för på de brottsförebyggande insatserna eh, på 80 miljoner, som man gjorde en stor nyhet av, är egentligen en nedskärning av det brottsförebyggande arbetet. För samtidigt som de tillför 80 miljoner kronor så löper en satsning på 250 miljoner kronor ut. Det handlar alltså om nedskärning på 170 miljoner kronor till de kommuner som har absolut störst behov och problem med gängkriminalitet. Vi har även granskat SD och regeringens bränslebluff, och jag tror att flera av er också har gjort det faktiskt. Eh, bara kommer ihåg att förra året hävdade regeringen att man sänkte skatten med en krona. Det visade sig bli 14 öre. I år har regeringen meddelat att skattsänkningen på diesel var 43 öre, som i själva verket kommer att innebära en höjning vid årsskiftet. Jag kan rabbla fler exempel. Ta bara det förstärkta jobbskattadraget. Det visade sig innebära ungefär en hälften så stor skattsänkning som regeringen meddelade på pressträffen. Gällande skatten på snus Där höjer regeringen skatten den 1 januari 2024 för att sedan sänka den igen i november 2024. Förra året ska man ner på likvärdighetsbidraget till skolan. Nu lägger regeringen tillbaka pengar och kallar det för en satsning. Samma sak med pengarna till vuxenutbildning. Förra året skar de ner och nu lägger de tillbaka. Och där ska jag vara ganska glad, eftersom vi socialdemokrater kritiserade regeringen väldigt hårt för att göra felaktiga prioriteringar förra året. Som nu visar sig att vi hade rätt och de hade fel, så det är ju bra att de då lägger tillbaka en del pengar. Det gäller också satsningar på klimatområdet, som klimatpremierna eller skydda skydd av värdefull natur. Så lät man ju stora satsningar löpa ut till 2023 för att nu återföra en del resurser. Vi i oppositionen har något att lära av det här. Vi måste ta vår roll att granska regeringens utspel på största allvar, kanske också en reflektion till andra att fundera på att också granska de här förslagen från alla olika håll. En regering tror jag måste vara transparent, man måste vara hedlig och jag tror att det här agerandet som man ägnade sig åt både i valrörelsen och en del av de här utspelen i längden skadar förtroendet för regeringen själv. Så tillbaka till ekonomin. Låt oss börja med att påminna om hur verkligheten ser ut. Sverige befinner sig nu i en lågkonjunktur. Hushållens konsumtion har fallit drastiskt. Vi har den största nedgången i bostadsbyggandet sedan 90-talskrisen. Sverige placerar sig i EUs bottenliga när det gäller tillväxt. Enligt EU-kommissionens prognos från i maj har Sverige sämst tillväxtutsikter i hela EU och redan under andra kvartalet i år krympte Sveriges ekonomi. Sverige blir alltså fattigare. Jag noterar idag att finansministern bekräftar detta i sin presentation. Att Sverige blir fattigare, att vi är ett av de länder som har absolut sämst tillväxtutveckling just nu. Om man tittar på hennes tre förklaringar så var en förklaring mer handlade om, om vår regeringstid, att vi hade en snabbare återhämtning efter pandemin. Det, det är bra. Det, det lät inte så när vi satt i regeringsställning. De andra två punkterna så har vi kritik mot, att regeringen de facto kanske förvärrar situationen i detta. Både när det gäller hushållens ekonomi, där vi har haft en passiv regering som inte har stöttat vanligt folk genom den här krisen, Man har valt att stötta andra grupper, jag återkommer till det, och det andra är ju bostadspolitiken, där regeringens agerande de facto har förvärrat situationen och inte i, bostads, i budgetpropositionen presterar en politik för att vända detta. Det här skadar ju Sveriges tillväxt och visar att regeringen inte har en plan för hur vi kommer framåt. Inflationen är ju fortsatt hög, så samtidigt som vi har de sämsta tillväxtutsikterna så har vi också haft en väldigt hög inflation och har fortfarande en hög inflation. Den här grafen visar prisutvecklingen i Sverige jämfört med våra grannländer samt eurozonen. Sverige har haft en betydligt högre inflation än många andra länder, så även om inflationen nu sjunker tillbaka och viker ner sig, vilket vi alla hoppas, så kommer vi att leva med en bestående högre prisnivå. Till exempel har priserna ökat nästan dubbelt så mycket i Sverige som i vårt grannland Danmark. Det är tydligt att Elisabeth Svantessons passiva strategi för att möta inflationen inte har fungerat. Lågkonjunkturen och inflationen drabbar framförallt helt vanliga hushåll med helt vanliga inkomster. Kostnadskrisen har gröppt ut hushållens plånböcker, och en genomsnittlig löntagare har förlorat tio års reallöneökningar. Matpriserna har ökat med 23,5 procent sedan januari 2022. En undersökning från Swedbank visar att andelen hushåll som uppger att de har svårt att få sin ekonomi att gå ihop eller att man går minus varje månad har ökat till 32 procent i september. Det innebär att en tredjedel av Sveriges familjer kämpar med att få ekonomin att gå ihop varje månad. Kostnadskrisen slår extra hårt mot ensamstående föräldrar med barn. Bland ensamstående med barn är det mer än hälften som lever på små eller inga marginaler. 40 procent är beroende av barn och studiebidraget varje månad. Samtidigt har antalet ärenden hos Kronofogden ökat och skuldbeloppen och betalningsförelägganden nått historiska nivåer. Istället för att skydda vanligt folks ekonomi har regeringen valt att prioritera höginkomsttagare. Förra året genomförde Sverigedemokraterna och regeringen en skattesänkning för höginkomsttagare med 13 miljarder kronor. Och Trots att de pausar uppräkningen av skickgränsen för 2024 kommer höginkomsttagarna att ha blivit överkompenserade i den här krisen. Jag vill också påminna om hanteringen av elstödet, där regeringen valde att inte sätta något tak för utbetalningarna. så Det fanns enskilda individer som kunde få mer än 700 000 kronor i elstöd. Helt orimligt! Samtidigt har man inte stöttat barnfamiljerna. Regeringen har varken höjt barnbidragen. Eller underhållsstöden, genom den här krisen? Och Med den här budgeten fortsätter regeringen att prioritera höginkomsttagarna. Ta bara det höjda taket i rotorut. ut. Förändringen föreslås handlar, som föreslås handlar inte om att fler egentligen ska kunna ta del av rotavdraget. utan att avdraget ska öka för de allra dyraste renoveringarna. Och Man kan fundera på vilken verklighet som regeringen lever i, för att de allra flesta familjer har nu inga marginaler att göra väldigt dyra renoveringar. Så att Sverigedemokraterna och regeringen lägger alltså en miljard kronor på att se till att det blir billigare för en höginkomsttagare att byta marmorskiva i köket. Samtidigt kämpar andra familjer med att ens sätta näringsriktig mat på bordet för sina barn. Ytterligare en miljard som istället hade kunnat användas för att sätta familjer som faktiskt behöver det. Så För varje dag som går är det fler familjer som behöver ta av sitt sparande för att få vardagen att gå ihop, och det verkar som att Sverigedemokraterna och regeringen är rätt nöjda med det. Sverigedemokraterna och regeringens hantering av kostnadskrisen i välfärden innebär ett välfärdssvek. Vi såg förra året hur regeringen valde att underfinansiera välfärden, som accelererade nedskärningar i skolan och vården. I år fortsätter regeringen i samma spår. men Man, fortsätter att man hävdar att man gör stora tillskott, när vi alla vet att de medel som tillförs knappt kompenseras inte kompensera för de kostnadsökningar helt enkelt som, som, som kommuner och regioner har. I grafen till höger syns en utveckling av de generella statsbidragen de senaste åren i både nominella och reella termer. Här syns tydligt hur den socialdemokratiskt ledda regeringen gav enorma tillskott till välfärden under pandemiåren, men att resurserna till välfärden har minskat i reala termer sedan regeringen tillträdde. Det här visar på vikten av att välfärden behöver en bottenplatta som tryggar basfinansieringen när kostnaderna ökar, för vi kan inte ha en ordning där politiker påstår att man gör stora tillskott när pengarna i själva verket räcker till mindre och mindre i skolan och på vårdcentralen. Så Besparingarna i sjukvården handlar ju inte längre om att hyvla lite på avdelningsfikat eller spara in på administration. Alla sjukvårdsregioner räknar med underskott nu. Verkligheten är att den sjukvårdskris som vi ser har den här regeringens passivitet varit med att skapa? Det kommer leda till färre vårdplatser, i vissa fall att hela avdelningar och sjukhus måste läggas ner. Så Därför blir det magstarkt att prata om satsningar på sjukvården från regeringens sida. Även äldreomsorgen står inför stora utmaningar. När vi granskar budgeten så framstår det Först vill jag säga att en sak som är bra är ju att Äldreomsorgslyftet nu verkar bli, klart, bli kvar. Det var ju en av våra stora kritikpunkter förra året. Eh, nu verkar det som att regeringen låter äldreomsorgen leva vidare, vilket är bra. Men när man granskar eh, siffrorna i tabellen så ser vi att regeringen och Sverigedemokraterna kommer minska satsbidragen till äldreomsorgen med nästan 2 miljarder kronor för 2024. kanske inte riktigt så det har låtit. Vi ser dessutom att SD och regeringen skär ner i stödet till kommuner med, som har haft ett väldigt högt flyktingmottagande. Jag tror att det är 200 miljoner kronor mindre. Det kommer att slå hårt mot kommuner som Dorotea, Filipstad och Flen. kommuner där deras välfärdsåtagande redan idag är väldigt hårt pressat. märklig prioritering från regeringen. Så SD och regeringens budskap är ju ändå ganska tydligt till kommuner och regioner genom den här krisen. Bit ihop, spara in, se till att lärarna och Jobba lite hårdare så löser det sig. Vi socialdemokrater menar att regeringen genomför ett välfärdssvek. På temat då, som jag var inne på att, att det är bra att regeringen fullföljer utbyggnad av polisen som startade under en socialdemokratisk regering och genomför satsningar som redan var beslutade. Men det är också bra att Kriminalvården får mer resurser för att klara sitt uppdrag och utbyggnaden. Men de här insatserna är långt ifrån tillräckliga. Våldet på våra gator har eskalerat och har ändrat form. Bara, nu har ju mammor mördats, hemtjänstpersonal blivit skjutna. Många använder nu termen barnsoldater för att beskriva att det är barn som just nu skjuter andra barn i våra förorter och att Sverige blir ett farligare land att leva i. Jag kan konstatera att regeringen inte tar frågan om att bryta nyrekryteringen på allvar. I alla fall inte i den här budgeten, för den situation vi befinner oss i, där barn skjuter andra barn, borde vara tillräckligt bevis på att det brottsförebyggande arbetet är underfinansierat och behöver mer resurser. För det är trots allt mer resurser som krävs för att vi ska kunna vända den här utvecklingen. Samhället måste i större utsträckning punktmarkera varenda ung kille som är på väg åt fel håll. Det behövs fler poliser, ja, men också fler fältare mer resurser till skolor i de här utsatta områdena och ett starkt civilsamhälle. Vi behöver ta i, tag i hela kedjan och bekämpa våldet med samhällsfulla kraft. Jag tror och hoppas att det här egentligen borde vara en fråga som borde kunna samla oss över blockgränserna för att skapa skarpa riktade insatser. Men regeringen verkar inte dela vårt intresse i den här budgeten som man nu har lagt på riksdagens bord. I våras, bara att påminna om det, så föreslog vi socialdemokrater mer resurser till kommuner inför sommaren så att inte kostnadskrisen skulle slå till i nedskärningar i arbetet med att stoppa nyrekrytering till gängen. Då sa regeringen nej till det. Under den socialdemokratiska ledda så startade vi den här satsningen med riktade insatser till kommuner med utsatta områden. Nu väljer regeringen att kraftigt skära ner i den från 250 miljoner kronor till 80 miljoner kronor för 2024. Det är ett helt fel läge att göra det när vi har den här eskalerande våldsspiralen och det är viktigare än någonsin att kommuner har råd att göra de eh, satsningar för att ha folk på gator och torg, punktmarkera unga på glid och skapa en tryggare eh, situation för sina invånare. Är det mycket eller lite pengar? 250 miljoner kronor kan bara konstatera att regeringen ändå har råd i den här budgeten att lägga 650 miljoner kronor på att ta bort plastpåseskatten. Det säger någonting om regeringens prioriteringar i det här läget. Det är också anmärkningsvärt att den här budgeten nästan helt saknar politiska förslag för att ta Sverige starkare ur krisen och säkra tillväxten. Vad Sverige behöver just nu det är en politik som möter lågkonjunkturen här och nu på ett sådant sätt att vi också kan klara tillväxten framöver. Låt oss börja med byggsektorn. Bostadsbyggandet har kraschat. Det har inte byggts så här lite bostäder i Sverige sedan Ulf Kristersson senast satt i regeringen. Men finansministern konstaterar krasst att så kommer det vara, Istället för att ha en plan för ökat bostadsbyggande. Byggbranschen är en viktig motor i svensk ekonomi. Och regeringens agerande riskerar att fördjupa lågkonjunkturen, bidra till ökade hyror för hushållen och förvärra bostadsbristen och trångboddheten. Men kollapsen av bostadsbyggandet är inte bara problematisk här och nu, utan det här försämrar också Sveriges tillväxtutsikter för många år framöver. Allra tydligast blir det här i kontexten av nyindustrialiseringen där flera bostäder är en absolut förutsättning för både kompetensförsörjning och en hållbar samhällsutveckling. Så när vi ser att kommuner som Boden, Skellefteå i Västsverige ser stora industrietableringar så är bostadsbyggandet en nyckelfaktor för att klara den nyindustrialisering av Sverige som vi väl, som väl behöver men som också är en förutsättning för en framgångsrik klimatpolitik. För det tredje gör inte regeringen tillräckligt för att snabba på utbyggnaden av elproduktionen. Sverige behöver mer el snabbt och det är helt avgörande för att klara klimatomställningen och elektrifieringen, men också för att behålla Sveriges konkurrenskraft med billig el till våra stora industrier. Tvärtom har regeringen tidigare beslutat om att göra det dyrare att ansluta vindkraft till havs. Fortfarande inga nya besked när det gäller snabbare och effektiva tillståndsprocesser, det vill säga, inga nya beslut om mer el här och nu. Nu riskerar Sverige att gå från att vara Europas största elexportör, med lägsta priserna i Europa, till att bli en elimportör inom bara några år. Då riskeras nya industriinvesteringar att hamna i andra länder än i Sverige. Vi har redan sett att planerna på en batterifabrik i Svenljunga, till exempel, inte kommer att bli av. Så, för att sammanfatta, den här budgeten vittnar om att regeringen saknar viljan. Att göra det som krävs för att möta kostnadskrisen och göra Sverige till ett tryggare land. Istället blir Sverige fattigare och farligare. Sveriges ekonomi krymper i år och vi har haft betydligt högre inflation än många andra länder. Kostnadskrisen fortsätter att urholka vanliga folks plånböcker. Löntagarna har förlorat tio års reallöneökningar och för varje dag som går är det fler familjer som behöver ta av de lilla sparpengarna för att få vardagen att gå ihop. Inför 2023 valde SD-regeringen att inflationsskydda höginkomsttagarna istället för att prioritera välfärden, och idag har vi en sjukvårdskris. Dessutom saknar regeringen en trovärdig plan för att ta Sverige ur den här krisen och säkra tillväxten. Och om SD och regeringen har valt att möta det svåraste ekonomiska läget med passivitet så präglas deras hantering av det eskalerande gängvåldet bland ungdomar snarare av verklighetsfrånvaro. Allt fler pekar på att det behövs satsningar både på polisen, rättsväsendet och kriminalvården men att det måste kompletteras med skarpa och riktade insatser för att bryta nyrekryteringen till gängen. Trots det skär regeringen ner på just sådana insatser i budgeten. Det här är riktigt svårt för mig att förstå. Avslutningsvis vill jag säga att det är ingen naturlag att utvecklingen ser ut på det här sättet. Det här är politiska vägval. Vi har tidigare visat att det går att prioritera annorlunda. Det går att möta krisen med en rättvis ekonomisk politik så att vårt samhälle håller ihop också när det är som tuffast. För Gör vi inte det då urholkas samhällsgemenskapen. och Med det är jag redo att svara på frågor. Tack. Men Anser då, Socialdemokraterna att det går att driva en mer expansiv finanspolitik och mer ekonomiskt stöd till hushåll och välfärd utan att inflationen tar fart? Vi menar att det går att prioritera annorlunda. Och när vi presenterade vår skattesänkning för vanligt folk, då visade vi att vi är beredda att också finansiera den genom att till exempel de som har tjänat mycket pengar i den här krisen är med och betalar den. Och då menar vi bankerna i Sverige. Vi menar de människor med absolut högst inkomster i Sverige. Och då frigörs utrymme för att göra satsningar på välfärden eller på till exempel barnfamiljer. Regeringens skattesänkning är ju igen, egentligen ofinansierad, så det innebär ju de facto att pengarna tas från de pengar som, som behövs för, för vanligt folk eller som in, behövs för välfärdens finansiering. Men är det hela bedömningen att det får, det är 40 miljarder. Vi har inte gjort någon annan bedömning än 40 miljarder, men det går att prioritera annorlunda. och Det går att också se till att några av dem som har tjänat väldigt mycket pengar i den här krisen är med och betalar till vanligt folk och för att säkra upp välfärden. Kan du ge en tydlig bild av vem du ser framför dig som är den huvudsakliga förloraren respektive vinnaren på regeringens budget? Bra fråga. Jag har inte räknat på det sättet, men det, men det är klart att vi alla blir fattigare just nu. Sverige är ett av de länder som har absolut sämst ekonomisk tillväxt i hela Europa. Vi har haft en högre prisstegring i Sverige än i andra länder. Det synd, för vanliga människor märktes det nog mest på matpriserna, som stack iväg mer i Sverige än i andra länder. Och nu har vi en regering som, som fortfarande överkompenserar höginkomsttagare men som avstår från att ge stöd till de som har störst problem i sin ekonomi och som låter välfärden gå igenom en kostnadskris nu på egen hand. Så jag tror att det är väldigt många människor som känner att, att den här regeringen inte tar den här krisen på allvar. Du pratade om elproduktion. Igår fick din tidigare regering stark kritik från Riksrevisionen för att fatta energipolitiska beslut utan konsekvensanalys. Hur ser du på den kritiken och hade du och din regering agerat annorlunda idag med tanke på den granskningen handlar väl om alla regeringar de senaste 20 åren om man ska vara riktigt ärlig. Så att alla regering, ja, Däribland vår egen vår regering, självklart. Och Det var inte elproduktionen i första hand, utan det var elnätet och elsystemet som liksom inte togs på tillräckligt stort allvar. Och det, det har vi anledning att nu se. När, när vi byggde ut el, elproduktionen i Sverige Uh, och vi hamnar i ett helt annat läge med, med kriget i Ukraina, så fick vi stora problem. Så det är klart att det krävs stora investeringar i både nät och uh, att det här elsystemet fungerar över tid. Vi har erbjudit regeringen blocköverskridande samarbete i den här frågan, för vi tror att det är det enda som kan leda till att det kommer tillräckligt mycket investeringar på plats i Sverige. Uh, och då är vi väldigt uh, tydliga med att vi kommer behöva snabba beslut för att eh, få mer el, fossilfri elproduktion i Sverige. Vi har föreslagit ett nytt energipolitiskt mål till exempel 2030 med 60 nya terawattimmar eh, fossilfri el. Eh, om regeringen vill diskutera det med oss och uppfattar uppfattade att näringsministern ändå var ute och antydde någonting sånt så är det spännande. Jag tror att näringslivet skulle uppskatta eh, bred överenskommelse, långsiktiga spelregler så att vi får de investeringar som krävs i Sverige. Men hade du agerat annorlunda idag? Eller hur? Det verkar inte särskilt självkritisk ändå. Jo, men jag tror att det finns saker och ting som handlar om elnätet, överföringskapacitet och annat som, som hade behövts göra tidigare. Eh, så är det. Men vi hade en helt annan verklighet då när elpriserna i Sverige var absolut lägst i Europa, eh, där, där vi hade stora överskott av el eh, och då blev kalkylerna eh, annorlunda för de privata bolagen. Eh, så det är ju regeringar av olika kulörer som har till exempel höjt effektskatten och sen avskaffade vi i princip effektskatten tillsammans med de andra partierna i en blocköverskridande överenskommelse. 16 miljarder i statsbidrag är inte tillräckligt enligt SKR. Hur mycket ska Socialdemokraterna skjuta till? Nu ska vi granska det här tabellerna ganska noga, se vad som ligger i plus och minus. Det finns det dolda besparingar som vi inte visste om? Jag var inte medveten om att man till exempel fasade ut 2 miljarder från äldreomsorgen i budgeten. Så vi går igenom det ganska noga och sen kommer vi återkomma. Men det är ingen hemlighet att vi socialdemokrater kommer lägga mer på välfärden än vad den här regeringen gör. Men man måste också se det i ljuset av att vi redan förra året hade möjlighet att göra andra prioriteringar. Det hade sett annorlunda ut i Sverige om vi hade fått möjlighet att dubbla statsbidragen förra året jämfört med regeringens politik. Men kommunerna kan förvänta sig mer pengar från Socialdemokraterna? Så att om de... Ja, i vår oppositionsbudget. Regeringen kan, eller kommunerna kan tyvärr inte förvänta sig mer pengar därför att jag tror att regeringens budget går igenom. Så det, det är tyvärr de pengar som regeringen har presenterat som kommer bli verklighet. Men vi kommer visa på att det går att prioritera annorlunda och ge inte minst sjukvården eh, mer resurser. För det, det, det är underskott i varenda sjukvårdsregion i Sverige. Jag noterade att Moderaternas regionråd i, i Skåne var ute och sa att han nu tänker gå med underskott i massa miljarder för att statsbidragen inte räcker till. Så det är klart att det är en väldigt speciell situation för välfärden just nu. Okej, eh, vad Kan regeringen göra någonting för att bryta utvecklingen när det gäller kron, kronans eh, papper? Det... Det är svårt att svara på därför att eh, inte ens forskarna kan ju exakt ange orsaken till att svenska kronan är så svag. Den borde inte vara så här svag givet eh, ekonomiska fundamenta. Men det är klart att, att minska osäkerheten kring svensk ekonomi, att eh, se till att, eh, att vi klarar oss igenom den här eh, lågkonjunkturen och eh, finansiella turbulenta perioden. Eh, eh, då ökar också våra förutsättningar att övertyga andra om att svensk krona är att lita på. Men ja, jag, jag är inte säker på att det är regeringens liksom, turné som, som skulle hjälpa detta som några har föreslagit.